Det som gör Mats till en bra målvaktstränare för mig, det är att han är väldigt detaljerad i sitt arbete, just målvaktsbiten. Väldigt noggrann med hur vi ska lägga upp träningen, förberedelser till match, scouta motståndare. Och det tycker jag också, att så fort jag kliver in på planen så känner jag att jag är så väl förberedd jag kan bli. Har den information jag behöver. Vi har tränat på det jag behöver inför match. Och det ger en trygghet när du kliver in på planen. Det har fungerat fantastiskt bra. Jag trivs jättebra med att jobba med Mats. Och känner egentligen varje gång jag kliver in på planen så är jag förberedd. Jag har den information jag behöver, och det är tack vare hans arbete som han har lagt ner. Fantastiskt kul att jobba med dig. Grymt. Välkommen till Studio Blågul, programmet där vi träffar intressanta personer i och kring landslagen. Denna gång med landslagets målvaktstränare Mats Elvendal. Mats föddes 1987 i Härnösand, och som spelare representerade han hemmaklubben IF Älgarna och även Umeå FC. 2014 blev han den yngsta allsvenska tränaren genom tiderna, då han skrev på som målvaktstränare för IFK Norrköping. Vi tog ett snack om hur det är att träna landets bästa målvakter och följde med på en träning för att höra vad det som egentligen sägs när man tränar på att bli en så bra målvakt som bara möjligt. Hur känns det att se det där? Både glad att han säger de saker han säger, men också tycker det är skönt att min bild speglas. Det är exakt så där jag vill uppfattas som noggrann, och att ge målvakten de bästa förutsättningarna. Det är det man kan göra, och framförallt han lyfter själv det i kort tid. Hur kan man liksom effektivisera det man gör, så att när väl matchen börjar, ja, men då känner man sig, okej, men vi är förberedd. Det glädjer mig att vi ser det på samma sätt i det läget. Och det är fina ord från en bra keeper som har varit med mycket också. Såklart att det är kul att höra det. Vad är det som gör Robin till en bra målvakt? Ja, först tänkte jag säga, behöver man svara på det? Han har ju faktiskt visat hur han har axlat den här positionen sen Janne, Peter och jag har kommit in i det här landslaget. Han gjort det på ett föredömligt sätt och varit väldigt viktig för oss. Det man kan se att han är bra i alla matcher. Det är oavsett vilket motstånd vi möter, om det är ett lågt rankat motstånd eller ett av de absoluta toppmotstånden i världen, så presterar han på ett högt sätt, på ett bra sätt. Och det tycker jag är en styrka, men också att en jävla bra människa som får ihop gruppen på träningar. Hur viktigt är det för dig att du liksom är noggrann i det jobbet du gör? Väldigt viktigt. I första steget så handlar det om att jag tycker att min roll, att jag ska kunna och veta så mycket det bara går. Och sen sortera det, paketera det på ett bra sätt så att kontaktytan till spelarna blir väldigt konkret. Mycket av det jobbet jag gör är ju faktiskt i förberedande fasen. Det handlar om att mata liksom timmar med motståndaranalys. Både på ett kollektivt plan och ett individuellt plan. Och den kunskapen sen få ner det till 2-3 träningar. För är du inte noggrann, då kan du börja glida i din feedback, och då blir det också verkligen svårt för målvakten att man ena gången säger bra gjort för att just resultatet kanske blir bra i den situationen, men nästa gång säger man dåligt för att en målvakt gör exakt samma sak, men ena gången får en positiv och ena gången negativ feedback. Det är också en noggrannhet att alltid kunna vara tydlig i min kommunikation och i även relationen med målvakten. Vi har bevattning om 4. Då ska vi ha börjat jogga igång. 3 minuter som bevattningen tar. Sen är dagens tema avslut, alltså nära. Och då ska vi värdera om vi behöver gå ut och bli stor och bli träffade, eller om vi ska stå och reagera. Vi ska gå igenom vilka liksom triggers, vad avgör om vi ska gå ut eller om vi ska stå kvar. Och för att göra det ska vi ha en blocktävling där borta med väldigt nära avslut. Ska vi prata lite om principer kring det. Och då ska vi också vara riktigt varma, vilket gör att vi kommer att göra här borta i Konskogen. Som det så fint heter. Jag hämtar lite vatten åt er också, så har ni koll på det. Har du tagit vatten? Ha! Du sa att jag hade 3 idioter att göra. En är ju geni. Va? Är det du, Peter? Det behövs lite rutin för en sån sak. We'll be right back.
enkla saker. Men vi sätter igång direkt med koncentrationen, vilket är jävligt bra. Men också tränar mentalt. Gör vi ett misstag, ja men då ska nästa vara ändå jävligt bra. Så man inte blir för het eller nonchalant och tänker på det man gjorde innan. Efter marken. Ett hårt skott rakt på. Du väljer om du skopar fram eller om du behöver flytta dig runt den också. Bra kropp bakom igen, här ute. Gör inget. Isak tar en ny. Bra händer. Varför blev du målvaktstränare? Grunden är för att jag älskar fotboll och jag var för dålig målvakt själv. Jag blev skadad och tog en bra chans för mig. Men också bra förebilder med min pappa som var målvaktstränare i U21-landslaget och GIF Sundsvall länge. Min mamma har varit fotbollstränare för mig i knattelagen. Så det finns ju den delen i familjen då, såklart, så att man vet om att det är ett möjligt karriärsteg. Vad kände du för något när du fick frågan om att du skulle komma in i landslagsledningen? Det var... Först fick jag ju frågan av Janne. Där jag hörde att han hade lyft det redan innan jag hade frågat honom att han ville ha med mig. Och det är såklart en jäkla stolthet på två sätt. En att när man har man lärt känna Janne Andersson så vet man om hur också noggrann han är och vilket krav han sätter på de han jobbar med. Att verkligen vara så bra som möjligt över tid och göra bra saker. Och om han då väljer att han plockar mig så är det en stolthet i sig i min yrkeskunskap. Men också för att representera Sverige är såklart det bästa man kan göra. Jag som har valt att vara målvaktstränare så finns det inget bättre jobb att vara mer stolt över heller än att få representera vårt representationslag tycker jag är mäktigt verkligen. Kommer du ihåg vem den första du ringde var efter att du fick reda på att du skulle börja? Eller? Ja, det var farsan. Jag kommer till och med ihåg när det var Lasse Risch som var landslagschef och som bekräftade alltihop. Då satt jag i en bil med fem stycken som vi skulle åka till en arena. Och så säger jag att Lasse ringer, stanna bilen! Så gick jag ut för att det var lite hemligt och så här. Och så fick jag småjogga de sista 200 meterna till arenan. Så det är sådana minnen som man inte heller kommer att glömma, tror jag. Och efter du hade lagt på med Lasse, då ringde du farsan? Nej, han var ju väldigt glad. Och lyfte också tidigt. Även tidigare när vi har pratat om de här grejerna, så sakerna runt omkring. Alltså, det är en sak att vara på plan eller både på träningsplan och matchplan är ju såklart otroligt härlig känsla och sådana saker man inte glömmer med San Siro som ploppar upp i huvudet nu på en gång. Men också det här att vara, som vi sitter på januariturnén här, vi har ett arbetsrum ihop med kollegor och som också har blivit liksom väldigt nära vänner och vi har otroligt kul ihop. Det ska man inte heller underskatta. Man får åka runt i världen, man får vara med likasinnade och det ska man också vara tacksam för, tycker jag. Som en del i den här lilla intervjun så myggade vi på dig på en träning. Och jag blev lite fascinerad och sa att det är inte första gången jag gjort det. Vad fick du lära dig av det när du gjorde den övningen själv? Det är en viktig grej för mig också, liksom, hur kan jag själv utvecklas i det? Och just det här, vad säger man egentligen under en träning? Och den kan ju bli ganska lång, det kan ju vara ett block med liksom mer målvaktsfokus i den delen och sen också den kollektiva träningen som man gärna glömmer bort. Vilken feedback ger ett spel? Och det som jag kanske tycker är supertydligt när jag står bakom mål och ropar någonting, ja, men hur uppfattar målvakten i det läget? Ja, men mygger man på då och hör och lyssnar, vad säger jag egentligen? Vad kan jag ta efter träningen och vad kan jag ge feedback på en gång? Så klart att det är viktigt att kunna ge feedback direkt efter en situation, men det är också viktigt att man verkligen förstår hela bilden så det inte blir att det flyger feedback som egentligen kanske inte betyder så mycket. En klassisk rörelse som nästan alla målvakter gör om man inte är på att tjata på det är att man börjar och så drar man både upp händer och balansen trycker man lite högre, vilket gör det jävligt svårt att komma ner. Och tipset är, väljer man att stå, lita på reaktionsförmågan. Det är det, man behöver inte göra så stora rörelser i den vinkeln. Det gäller bara att våga stå så länge som möjligt. Vad är det som avgör egentligen hur svårt ett avslut är i närområdet? Vinkel 1. Avstånd 1. Och man kan gå in lite grann på vad det är för sorts spelare. Du skämtar lite grann där borta. Men också om jag skjuter med vänster där eller höger, det är så skillnad för min vänster är ganska dålig. Min höger är helt okej. Okay. Och det har också att göra med att vinkel avstånd, är det riktigt dålig vinkel, då kan ju avståndet vara närmare men du känner ändå lugnt för att rörelserna är minimala för att rädda. Ju mer vinkel och om det inte är press på den, ju sannolikare oftare att vi måste gå ut och sätta press på oss.
Nu känns det som att nu kommer de här snabba frågorna att sätta dit grejerna. Nu, sätta dit grejerna är det inte, men, nej, men 11 snabba kallar vi det här. Ja, och det, då är det svara snabbt. Och känner jag dig rätt med förberedelse så har du säkert... Det är scoutat, såklart. Ja, nej, ja, ja, nej, nej, ja. Kanske, sista, den var svår. Mm. Hemmaplan? Ängevallen i Härnösand. IF Älgarna som jag spelade för i många år. Så det är liksom den originella hemmaplanen? Ja, jag tycker det. Den är helt charmig. Ja. Ja, det ska jag säga. Vad gör du om du själv hemma en fredagkväll? Mysjobbar. Då tar man laptopen i soffan. Man har en stor kanna kaffe, rivigt kaffe. Och så sitter man och så jobbar man. Kollar in fotboll, kollar in kanske några nya undersökningar, kollar in något snygga mål eller vad som helst. Bara för att vara i det. Men också jobba utan en deadline-tidspress. Man får själv styra liksom hur det är. Men en helt ledig fredagkväll, du själv hemma, då jobbar du? En mysjobbar. Jag jobbar inte. Jag njuter av fotboll och kaffe. Vem är världens bästa målvakt genom tiderna? Jag var ju ofta Buffon när jag var ung själv på baksidan ibland och så här, och tränade och så. Jag tycker att han har haft en mäktig karriär, men kanske inte den som har varit bäst för ett lag ändå. Men jag tycker att det där är svårt. Jag gillar också, det är tidigt sagt, men jag gillar hur Neuer har fått liksom att man ser på målvaktsspelet på ett annat sätt. Jag hoppas att man kommer att kolla tillbaka om ett tag och känna så här, fan, han var jäkligt viktig för utvecklingen av fotboll. Vilken fråga är du tröttast på att få? Ja, ålder kanske. Hur gammal är du? 32. Fick vi in den här? Ja, det var bra. Vem är roligast i ledarstaben? Lasse Jakobsson. det går ju som inte riktigt att förklara. Även Dale Reese, en bubblare. Han är också otroligt rolig. De två. Men kombinera Lasse Jakobsson och gärna att han kan få vara på och hacka lite på Janne så är det outstanding. Alltså det är roligt. Det finns både en hierarki jargong där som är väldigt rolig, men också en påhittighet som kanske inte lämpar sig för de här officiella delarna. Vilken låt lyssnar du mest på 2019? Jag kan inte ens komma på vilken låt jag lyssnar mest på om jag ska vara ärlig. Den mäktigaste låten, det är Whatever It Takes, som är Imagine Dragons, va? Som vi hade en peppfilm inför vi mötte Tyskland i VM. Den lyssnar jag på rätt mycket efteråt för att kunna koppla tillbaka till känslan att få möta och vara förberedd och möta ett sån världsnation. Det kommer jag också komma ihåg. De timmarna på eftermiddagen när man hade gjort allt, förberedelsen var klart, allting var klart. Det gick inte att göra något mer inför matchen som kunde förbättra våra chanser. Då tog jag på mig civila kläder och gick ut, lyssnade på den låten längs stranden i Sochi där, och så var det massa svenska fans. Så att kunna komma tillbaka till den, så den låten tror jag kanske är den som har bäst impact på mig 2019. Har du något nyårslöfte? Nej, vi pratade om det där. Jag tror ju inte på nyårslöften. Varför kan man inte bestämma någonting i februari om man tycker att man hittar någonting som man kan bli bättre på? Jag tycker att det är lite fegt att bara ta det en dag per år. Man ska ju lova sig själv bra saker. Vilken är din största last? Jag tänkte säga lösviktsgodis. Där kan jag slita ibland. Vilken är den bästa räddningen du själv gjort? Jag gjorde en viktig räddning innan vi vann division 4. Då mötte vi Sollefteå på Ängevallen som vi pratade om tidigare med IF Älgarna. Då var det en seriefinal sista matchen. Och det, om jag inte missminner mig så räckte det med kryss för oss. Det stod 1-1 och jag gör en bra räddning, men framförallt väldigt viktig. Vad är ditt drömjobb? Det här. När du packar din väska inför en landslagssamling, vad är det första du packar? Det första passet. Det är prio 1, för den kommer man inte undan liksom på ett enkelt sätt. Nej. Sen har jag ju väldigt mycket som skickas med mellan samlingarna så att jag inte behöver ta med så mycket i övrigt. Men pass, viktigast.